Okej, så vi ska diskutera lite lätts, diskutera lite teknik och så vidare på denna maskinen. Om jag får styra själv vart jag har den. Där. Om jag har den här, då känner jag att jag har den på den köttigaste biten av läten. Ja. Hela vägen och typ dit. Inte längre ner. Det är inte fokus just på poppen, utan det är med hela köttet ner dit. Känner jag att jag kommer. Där är jag precis. Och det jag skulle göra då? Sträck upp den hela vägen. Hoppa in. I detta läget nu, det är så lätt att man sträcker ut armbågarna och drar ut åt sidan. Tar skipa här uppe. Men om vi tänker latsen. Härifrån, hela vägen ner hit, hela vägen hit, hela vägen ut. Så vi träffar den här biten också. Så en liten rotation in. Helt plötsligt har han tryckt ner latsen, redan fått lite spänning. Och sen så trycker vi ner skuldran. Och så bryter vi armbågen. Och då igenom hela vägen. Där ja, lite rotation fram där. För att verkligen kunna trycka ner och få kontraktion. Släpp upp. Där ja, och salt i ett svep. Japp, känner du det? Så det jag tänker är att jag vill ha armbågen under stången hela tiden. Det folk har sjukt svårt. Så det jag känner är att om jag kör här. Jag känner att jag lyckas låsa in på insidan, nedre latsen här. Ska man säga, utsidan av julgranen. Exakt. Man följer där. Där känner jag att jag hamnar när jag kör den här, där du pekade. Medan när jag körde... Mycket mer här. Mycket mer. När jag körde här, då hamnar jag högre upp. Yep. Och mer på den här. Exakt. Utsidan. Sen om man kollar det vi snackade om innan, hur mycket man ska ha armbågarna utåt eller framåt. Om jag sitter här inne och armbågarna pekar utåt och jag drar här. Om man följer mina lats här så ser man att spänningen ligger på utsidan. Exakt. Eller hur? Exakt. Medan om jag lutar mig lite grann tillbaka och jag tackar in här. Då kan latsen öppnas upp runt om bröstkorgen. Och jag får mer spänning på... Inte bara på utsidan av latsen, utan även i mitten på latsen. Exakt. För att de får dras ut runt om bröstkorgen. Här så dras inte latsen ut runt om bröstkorgen, utan det dras ut på utsidan. Precis. Och då har man mer spänning än här ute. Medan alltså man lutar sig tillbaka här, så öppnas latsen runt om bröstkorgen och man hamnar mer i mitten. Det är rätt stor skillnad faktiskt. Och det är där man kan se ofta, så vart folk har luckor i sin fysik kan man ofta se på hur de tränar också. Exakt. Sen även en annan variant. För tittar man på den maskinen så har vi ju ett stort mellanrum här. Och det är så här, drag bakom nacken är ett problem. Egentligen inte. Så du har suttit hela vägen in. Stanna kvar där och så drar du rakt ner nu. Det gillar inte mina axlar. Jag har en spänning här. Nej, axlarna blir stela. Men spänningen här i mitten är enorm. Och det finns en plats för allt. Men har vi rörlighet, här har vi stora, starka, stela axlar. För mig, jag gillar inte att vara där bak. Mina axlar gillar inte detta. Om, och du, det, är, om du är i det läget, det här, går ner där. Här kan jag dra ner. Här kan jag dra ner här. Där, ja. Men inte här. Nej, men där framme. Där. Och så har vi mycket mer spänning här. Och sen rear delsen här. Jag kan köra den övningen för rear delts. Exakt. Alltså om jag kör axelpass kan jag gå hit på slutet. Det drar perfekt i just den biten då. Men det är en sån sak alltså, som man lär sig med Mind Muscle Connection. Jag kan köra axelpass i slutet. Okej, du kör rear delts. Då lägger jag mig ner här och så kör jag här. Ja, vi ser klart och tydligt hur belastningen ligger där. All right, ska vi dra på lite vikt nu? Jag känner att jag behöver vila. Jag har stått här i typ 2 minuter och snackat.